Kanon. Kolla att du är med nu, Valdemar. Ögonen är nog öppna, tror jag. 7:10 har du. Och tiden rullar ju på. Men försök ligga avslappnat där du ligger. 7:20. Och nästa gång så vill jag ha ett okej-tecken. 7:26 gör du där. Bra, Valdemar. Nu är det fighting här. Kom igen. Du är med, du är stark och du är där. 7:36. Bra. Och ska du hålla på så här, då vet du att du ska vara verkligen vid dina sinnes fulla bruk. Det är jobbigt, men du är där. Okej. Och så hooka. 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 Fortsätt andas. Jättebra. Jättebra. Lugnt och fint. Och bara fortsätt andas. Slutat andas nu. Eller? Nu är det lugnt. Jag var lite där i. Lite blå läppar. Jag är helt borta med tiden. Alltså, vad blir det? Du ser det lite. Oh. Nice with air. Seven forty-seven. New personal best. 7:44.